Välkommen till tema fritids. Vi som arbetar på fritids har ett superviktigt uppdrag. Vi ska se till att du trivs på fritids, att du hittar på meningsfulla saker, har roligt med andra och lär dig nya grejer. Därför har vi teman varje månad på fritids. Under året kommer vi att ha temat gemensamma lekar, återbruk, IKT, jul, rekreation, sport, show, utelek, avslutning och gemenskap. Alla teman är utspridda under året. Nu i augusti och september månad har vi temat gemensamma lekar. Målet med temat är: undervisningen ska ge eleverna möjlighet att utveckla goda kamratrelationer samt känna tillhörighet och trygghet i elevgruppen. Du ska alltså ha en chans att få bra kompisar, känna att du hör hemma på ditt fritids och är trygg. Nu vill vi veta vad du har för idéer på gemensamma lekar för att vi ska kunna uppnå det målet. Vad för lekar tycker du att vi ska leka tillsammans på fritids så att alla känner att de får vara med och känner sig trygga? Du kanske tycker att vi ska leka mycket kullekar, bygga sandslott tillsammans, dansa ihop, leka superhjältar eller har något helt annat förslag. Vi vill veta vad du tänker på. Så nu får du fundera. Vad du för idé på gemensamma lekar? Skriv eller rita ditt förslag nu på fritidsrådet och lägg det i idélådan. Så kommer vi i personalen titta igenom alla förslag. Håll koll på veckoschemat så kanske vi leker just din lek nästa gång. Hej då!